morgon. Godmorgon alla glada människor i detta avlånga land på söndag morgon klockan 9:11 i klockan. Skripen var uppe tidigt idag igen. Mina barn ska ut och jaga både det ena och det andra. Och då är man tvungen att gå upp och på utan. Och nu när det är fint väder också, för de har varit inne så mycket va, så att det var skönt. Alltså inte nog med att han är sheriff här i Angered, va? Hör och häpna, inte så långt ifrån där jag bor, blev en kille i 20-årsåldern sköten igår i en trappuppgång här i Rannebergen. Det var tydligen ett jävla pådrag med poliser och skit här igår då, i natt eller går kväll när det var. Han hade blivit skadad, men det var tydligen inte så allvarligt. Han var lindrigt skadad, men han var känd av polisen förut, den killen på 20 år. Men han hade ingen anknytning till Rannebergen. Och vad fan gjorde han här uppe då? Hade jag vetat det, att jag hade smullit, så hade jag ju tagit min plastpistol och sprungit ner och löst problemet. Men jag fick aldrig någon indikation på det. Och jag menar, jag kan inte ha bevakning dygnet runt heller. Jag måste ju få sova med och buset får ju härja lite grann pritt då. Så är det ju bara. Man kan inte vara överallt även om man är sheriff, menar jag. Det måste ni gärna andra förstå också och ha överseende med. Men buset har inget överseende med sånt. De skiter i det. Men jag får säga så här, Morgan Johansson sa, och det har jag fått höra många gånger, att ja, Sverige har ju aldrig varit så tryggt som det är nu. Och det här har väl nog ingenting med invandringen att göra heller. Ska vi inte peka finger på det, för det nej, men så är det inte. Ja, Stefan Löfven sagt faktiskt. Ja, han sa det, att det har ingenting med invandringen att göra. Nej. Ja, vad fan, han vet det. Han är ju statsminister, idioten. Ja, gode värld i himlen. Det kommer närmare och närmare. Vi hade för ett år sedan, när det gällde ett och ett halvt någonting, en jävla sprängning här borta, inte långt här, på andra sidan mitt hus, på det här. Som jag berättade den andra gången jag vaknade, och det small ju så in i bomben. Ja, bomben, alltså det var den som small. Och jag vaknade så in i bomben. Och jag menar, av bomben, ja, det rörde till det lite grann, det är så. Men nu löste vi det, att det var bomben som small och jag vaknade av den. Ja, nu har vi rätt ut det. Så att, ja, så är det mina vänner. Nu har jag fixat min webbkamera också. Nu har jag bytt den igår som jag hade, men det var nog inget fel på den faktiskt. För det var samma sak när jag installerade den, gick inte ljudet heller. Då fick jag se, man gick in på inställningar, ljud och det, och så, ja visst, det såg bra ut. Så var det en liten jävla triangel längst till höger på kanten där. Om man då tryckte på den, då kom det upp olika alternativ, och då var det namnet på den kameran som jag köpte då, fick igår då. Fyllde i den eller bockade i den, pang, då fungerar ljudet. Så nu på lördag när vi pratar, jag och Christer på Filippino, då ska det funka klockrent, ljudet i alla fall. Då hoppas jag att bilden också ska göra, men jag tycker det verkar bra, det var lika bra som den andra verkar som. Så det ska bli väldigt roligt faktiskt. Vi ska ju köra lördagarna, ska vi köra klockan 8. Ha det som ett litet nöje. Men då gäller det att hitta på någonting att prata om också. Det är samma sak varenda gång. Man får samla på sig och skriva ner några stolpar och så, som man vet vad man ska snacka om. Men det kommer säkert att bli bra. Det brukar vara väldigt trevligt att prata med Christian. Jag blir bara lika glad varje gång man pratar med honom. Han är underbar. Det är ni andra också, och alla är underbara. Var och en på sitt sätt, jag säger Håkan Bergmark, han är i Eskilstuna, Per i Eskilstuna och Maktikainen och ja, alla andra också. Vi har ju inte minst att glömma Morgan, som har en kanal på tuben också. En underbar människa. Ja, det är en rolighet. Det är härligt, man på samlat ihop fler och fler och fler blir det, bättre blir det ju. Starkare blir vi. Så jag hoppas att fler hänger på och gör som vi. Så är det mina vänner, men det är bara dagens bibelord lite kort och koncist här, va? Men det var den här skjutningen framförallt då, som jag ville förmedla. Jag får ta mig en sväng och kolla om jag kan hitta några spår sen. Okej, ha det så gott, trevlig söndag på er alla, kram om er, hej då!